Hej, jag heter Hans Berntsson och jag tänkte börja med en fråga som ni inte behöver besvara. Vad är en musikalartist? Och vad är en artist? Vad är det för skillnad mellan musikalartist och artist och hur utbildar man en artist? Det här var frågor som jag... Bara vänta lite. Som jag började ställa mig för ungefär 4 år sedan. Ja, mitt svar blev ungefär samma svar som kyrkofadern Augustinus sa när han fick frågan om vad är tid. Då sa han, ja, om du frågar mig vad tid är så vet jag inte, men jag vet vad tid är. Och så är det, var det för mig också. Vad är en musikalartist? Vad är en artist? Och jag har blivit ombedd att komma hit och berätta om CQF som kvalitetsdrivande verktyg. Och det enda sätt jag kan göra det på för er, det är att som med utgångspunkt från utbildningsledare på Performing Arts School. Jag tänker alltså borra i precis det som Malin har berättat. Hur gick våran process till? Och vi har alltså lämnat in en ansökan i juni som nu troligtvis kommer upp till behandling någon gång i februari. Så vi får se hur det går. Jag hade tänkt att lägga upp det här så att kort berätta bara om mig själv och min bakgrund. Skolan och sen utgångspunkten var vi var när vi startade. Därför det hade en väldig betydelse. Och sen om själva processen. Och sen vad den har betytt för oss. För en tid sedan så mötte jag en skolledare på tåget. Som sa, du, den här veckan har jag väldigt mycket att göra. Ja, sa jag. Ja, jag ska hem och sätta mig in i CQF och skriva en ansökan och skicka in. Då tänkte jag så här, ja, vi har processat det här i ett par år snart. CQF är ingen ansökan, CQF är ett verktyg. Ett väldigt skarpt verktyg för att synliggöra en rad saker i organisationen. Och för våran del har det påverkat utbildningen linjärt såväl som vertikalt. Men jag kommer till det. Låt oss börja med mig själv först. Jag kommer från yrkeslivet, jag är regissör, jag är inte utbildningsmänniska. Jag har de senaste 45 åren jobbat som regissör inom teater, opera och musikal. Såväl inom statliga institutioner, operahus som privatteater här i Stockholm. Till rena kommersiella gig som rockshower och sceniska event. Så jag har mina rötter djupt förankrade i yrkeslivet. Performing Arts School är... Jo, jag kan också säga det att mina pedagogiska erfarenheter begränsas till att jag var lärare och rektor för Stottens scenskola i början på 80-talet. Och jag har, det är det som numera heter Teaterhögskolan. Och jag har väl under de här 45 åren ständigt återkommit till att ha workshops, seminarier och masterclass. Så jag har haft kontakt med utbildningen, men jag har inte ägnat mig så mycket åt den. Performing Arts School då, ja, den har funnits i 26 år. Det är en lång tid. Och under de här åren så har den utbildat närmare 600 musikalartister, artister, dansare och sångare som är verksamma över precis hela världen. Eller har varit. En del har redan snart gått i pension. Sverige, Norge, Danmark, Finland, Ryssland, Tyskland, England, företrädesvis West End. Grekland, Spanien, USA, Kanada, Dominikanska republiken, Sydostasien, Japan och en i Australien. Så de finns spridda över hela världen. När jag kom in hade skolan, det var en väldigt bra skola uppenbart eftersom den ledde till anställningsbarhet. Och framförallt så sökte sig studenterna utomlands. Väldigt, väldigt många jobbade utomlands. Men den hade också gått i stå. Och jag blev ombedd att göra ett generationsskifte på skolan. Bortsett från mig då. Så, och ta vara på vad är det som är bra med skolan. Och hur ska jag kunna förändra den för att föra den in i framtiden.
Så jag hade fördelen att börja med ett ungt, nytt pedagogiskt team. Och förutsättningen för att bli anställd var då att man var verksam som artist. Eller att man hade dokumenterad erfarenhet av artistlivet. Det var en. Och en förutsättning som inte alla kunde uppfylla, men väldigt många, att man också hade en pedagogisk examen eller en lärarexamen. Och jag vet inte, men vi är ungefär 20 pedagoger. Jag skulle tro att ungefär nästan hälften, 7-8 stycken, har pedagogisk examen eller lärarexamen. Så det här är en delikat situation för en skolledare. Att å ena sidan kräva att du ska vara verksam i branschen. Och den är ju väldigt... det dyker upp arbeten och det kräver stor anpassningsbarhet från skolans sida. Å andra sidan så kräver skolan ordning och reda. Men det har faktiskt fungerat väldigt bra. Vi har 3 stycken som är anställda på heltid och de övriga är på deltid eller på timme. Den första utmaningen vi stod inför, det var att skolan skulle fasas in i den så kallade konst- och kulturutbildningen. Den tillhörde den eftergymnasiala utbildningen av kompletterande utbildning. Och det här var en efterlängtad förordning, för att den var tydlig, den var klar och den gav tydliga instruktioner om hur utbildningen skulle utformas. Och här infördes kunskaper, färdigheter och kompetenser. Och det här var då min smala lycka, skulle det visa sig längre fram. Det var det att jag tog in hela lärarteamet och sa: vi måste göra om kursplanerna. Vi måste göra om dem efter den nya förordningen och det är ni som naturligtvis ska göra dem. Vi hade utbildning i det, vi hade kompetensutveckling. Man satt i grupper, man satt ensam, man delgav sina erfarenheter. Man satt ämnesvis i sång, teater och dans. Och man speglade varandra. Nu var det här arbetet inte så svårt eftersom så många redan hade pedagogisk examen. Och var bekanta med den här terminologin. Där började vi det första året. Det tog inte lång tid förrän det knackade på dörren. Vi har nämligen väldigt många utländska studerande. I år har vi 16 stycken från Danmark och 2 tror jag från Finland. Norge har slutat och gick ut i våras. Då visade sig att danskarna, deras SU-styrelse, alltså deras motsvarighet till CSN, sa det att nej, ni får inte studiemedel. Därför ska ni studera utomlands så måste skolan ligga på högskolenivå eller motsvarande. Hur skulle jag lösa detta? Så jag tog kontakt med SU-styrelsen. Det blev direkt kontakt med kulturministeriet, ja, till och med kulturministern. Och sen fick vi dispens i 3 år. Och då nämndes EQF för första gången. Det var helt nytt för mig. Att vi om 3 år skulle visa att vår utbildning motsvarade högskola eller motsvarande. Sen kom det flera sådana här saker som där EQF blev mer och mer aktuellt. Vi hade till exempel ett samarbete med Royal Academy of Music. Och de ville samarbeta med oss, det vill säga de var över hos oss och vi gjorde en produktion tillsammans. Men vi kunde inte samarbeta med dem. För vi var inte på högskolenivå. Vi har ett initiativ nu som är initierat från The Royal Scottish Academy of Music and Drama om ett samarbete. Men det ligger i avvaktan på att förhoppningsvis når vi upp till nivå 6. För det är förutsättning för att vi ska kunna samarbeta. Vi fick också en kontakt, fast det kom senare, med Kanada. Var deras myndighet för validering som skulle validera en person som icke var namngiven
som sökte arbetstillstånd, uppehållstillstånd och möjlighet för vidare studier. Och vi upptäckte att vi hade rätt svårt att prata med varandra. Vi började på att jämföra utbildningar och insåg att här behövs ett språk. Då hade det kommit på mitt skrivbord en bok om, det var första utkastet, jag tror att det var från 2015, om det första utkastet om CQF. Och jag började på att bläddra i den och tänkte, det här måste vara lösningen. Det är det här det handlar om. Och sen kom det definitiva, där det inte längre fanns någon återvändo för oss. Det var när det kom signaler från, företrädesvis från Tyskland. Därför det är så, jag måste göra en liten avvikning. När man som artist ska söka ett jobb, då går man inte och knackar på dörren. Utan det utannonseras att det är en audition, alltså prov. Och det är väldigt många som söker, så alla får inte komma. Så man skickar in sin CV. Och på den CV så förväntas det att man har en kompetens och en kvalifikation som motsvarar minst högskoleexamen. I Sverige är skolan känd, så det är inga problem. Det här gäller inte privatteater, ska väl kanske tillägga. Där de har helt andra kriterier. Men när tyskarna börjar på prata om detta, och Tyskland är en av de stora marknaderna för våra studenter, då satte vi igång och lärde oss mer om CQF. Så först höll vi på själva. Vi gick tillbaka till våra kursplaner. Vi tittade på lärandemålen. Vi försökte identifiera och hitta att skapa begrepp och språk där vi kunde hantera. Vad är det som är bra med vår utbildning? Och vi upptäckte att vi saknade en syllabus. Vi saknade en syllabus mellan oss själva. Vi saknade ett sätt att beskriva progressionen. Så vi började titta på förordningen för yrkeshögskolan och för högskoleförordningen. Och åkte på en utbildning i Västerås om bland annat detta. Och där lyssnade vi på en föreläsning av Torbjörn Mattsson. Och det blev den stora vändpunkten. Där började vi vårt arbete med CQF. Och nu låter det kanske väldigt kronologiskt, men det är inte så kronologiskt, men det var väldigt metodiskt. Och det var ett ständigt processande. Och till er som eventuellt ger sig in i att ansöka om CQF, det här är, enligt min uppfattning, det här är ingenting för skolledningen att göra. Det här omfattar hela skolan, och då menar jag alla. Och för våran del kommer vi även att involvera studenterna i viss mån. Och eftersom vi redan tidigare hade gjort den här bearbetningen och omskrivningen av kursplanerna, så när vi nu satt igång och granskade kursplanerna, så deltog i princip alla pedagoger. Och vi hade kompetensutveckling. Torbjörn var nere hos oss och höll utbildningsdagar. Stefan Skemotis, som då hade gått i pension och som hade varit nationell samordnare, kom ner och tydliggjorde processen för oss. Och det här blev väldigt intressant, för att det blev ett kreativt skavsår mellan lärandemål och resultat av lärande. Det är ju lätt att formulera lärandemålen, men hur ska vi mäta resultatet av lärandet? Och vi gnädde det här mot varandra och insåg att vi måste införa examinationer. Men i våran förordning för konst- och kulturutbildningar så finns inte det begreppet. Så då tog vi kontakt med myndigheterna och sa att är det okej om vi följer högskoleförordningen och yrkeshögskoleförordningen i tillämpliga delar? För vi måste införa examinationer.
Och svaret blev att ja, så länge ni följer konst- och kulturutbildningen till fullo så finns det inget som hindrar att ni tar in delar av andra förordningar. Så här börjar vi titta på examinationer för att mäta resultatet av lärandet. Det som också var intressant, det var när vi la de kvalifikationsnivåerna och deskriptorerna som ett filter över utbildningen. För det var ju ändå så att vi hade ju en känsla av vad man behövde ha som musikalartist. Men då såg vi att vissa ämnen nådde inte upp till de här nivåerna. Och vi började argumentera för dem och säga, ja men det behövs, självklart måste vi ha det här ämnet. Ja men det når inte upp till nivån. Till exempel ämnet akrobatik, bara för att synliggöra det hela. Om jag är 24 år eller 22 år och aldrig slagit en kullerbytta i mitt liv, hur mycket kan jag lära mig av ämnet akrobatik 2 timmar i veckan under 3 år? Det är ointressant. För söker man akrobatiska dansare, då söker man de som har varit elitgymnaster innan de blev dansare. Alltså, ämnet akrobatik åkte ut. Och det gjorde en del andra ämnen också. Medan andra ämnen, till exempel teoretisk fördjupning i till exempel ballett, kom in. Och helt plötsligt så började vi på designa om lärandet. Och det här var väldigt spännande. Vi såg att till exempel att, oj, den här kursen som ligger termin 5, den ska ju ligga i termin 2. Och den här kursen som ligger i termin 3, den är så avancerad så den ska ligga i termin 6. Och så kom det då att påverka hela utbildningen linjärt. Men vi hade ju redan antagit studenter till utbildningen. Och att ändra en pågående utbildning kräver ju att studenterna ställer upp och är med på detta. Så vi involverade dem i samtalet. Det låter kanske djärvt, det låter kanske, jag vet inte vad. Det tog ett tag för dem att processa detta. Men det som var intressant var att de var mogna uppgiften. Och det visar sig ju naturligtvis det självklara, att de har ju den största kunskapen om vår utbildning. Vi fick ju en direkt feedback från dem. Så det här kom också då helt kort att också påverka utbildningen vertikalt. Varje klass har 2 mentorer, en manlig och en kvinnlig. De möter mentorerna, klassen och får direkt information. Vad är det som är aktuellt och på tapeten just nu den här veckan? 1:15 börjar lärarkollegiet. Då kommer mentorerna, vi får en direkt rapport. Det här pågår i 1:an, det här pågår i 2:an, det här pågår i 3:an. Jag glömde bort att säga det, att det är en 3-årig utbildning. Det förs protokoll. Och det fattas beslut om åtgärder som följs upp. I kollegiet så har vi också lagt över hela planeringen och schemaläggningen. Det är en tidskrävande process. Den är dyr. Den är kanske inte på ett plan så effektiv, men på ett annat plan så är den nödvändig. För som ni kommer ihåg jag sa inledningsvis, många är ju frilansare. Och det sker ibland förändringar i deras arbetssituation. Och istället för att det sitter en person så här och ska hålla reda på alltihop. Varje torsdag 1:30 så görs schemat om det behövs göras om. Och då använder vi Google kalender som alla studenter abonnerar på eller prenumererar på. Och där görs då eventuella ändringar i schemat och det görs bara den dagen. Och det märkliga är det genom att så att pedagogerna själva deltar. Så har det skett ändringar 3 gånger den här terminen så är det max. Det sker nästan inga ändringar. Därför att alla är så väl medvetna om hela schemaprocessen, hur komplicerat det är. Så.
Sen hade vi studeranderådet. Studeranderådet var tidigare mer en form av, de får väl förlåta mig om de hör mig, men jag har ju sagt det till dem. Det blev ett slags klagomur för att det saknas toapapper, det är dåligt städat i sjuan, vi behöver mera diskmedel i studentköket etc. Det försvann. I studeranderådet diskuterade vi utbildningen. Och det intressanta var också att man säger så här att vi vill inte att vi för protokoll här. Vi vill att det är upp till var och en att föra minnesanteckningar. Varför då, frågade jag. Jo, för här ska vi kunna diskutera både studenter och pedagoger. Vi vill inte ha det nedtecknat. Så det är ett forum där man diskuterar väldigt öppet och synliggör problem som kan ha uppstått med till exempel en lärare eller mellan studerande. Eller man ser saker som inte är riktigt som man vill. Kanske man har en aning om att någon student kanske har ett problem som vi ska hålla ögonen på. Och detta görs med stor kärlek, omsorg och omtanke. Och det fungerar väldigt bra. Och ägarstyrelsen, som då tidigare hade varit väldigt involverad i det dagliga arbetet, tog 3 steg tillbaka och så tillsatte vi en ledningsgrupp på 12 personer. Det låter väldigt mycket, men det funkar faktiskt bra. 2 representanter för högskola och universitet. 2 stycken från branschorganisationerna. 3 studenter, en från varje årskurs. De som sitter som ordinarie i studeranderådet. 2 lärare, 2 från ledningen och vd för utbildningsanordnare. Och det kan jag säga att Torbjörn Mattsson sitter, som vi är otroligt tacksamma för, som driver ett kvalitetsutvecklingsarbete på skolan, sitter som vår ordförande. Och genom att vi har Göteborgsoperan i vår ledningsgrupp, vi har To Entertain som är Nordens största nöjesproducent utan all jämförelse, sitter i vår ledningsgrupp, så har vi kanalerna rakt ut till branschen. Både till den privata sektorn och till den institutionella sektorn. Och där sitter också de studerande som vi har alltid en punkt på dagordningen om att studenten har ordet. På samma sätt som branschen har ordet. När allt det här var gjort, eller rättare sagt, det är inte gjort, det är en process som pågår, men ni förstår vad jag menar. Då satte vi oss ner och skrev ner allt det här. Vad är det vi har beslutat? Hur ser det ut? Naturligtvis gjorde vi det efterhand, men för att förenkla det hela så gjorde vi en kvalitetshandbok. Och i den här kvalitetshandboken finns allting som styr och reglerar skolan överhuvudtaget från utbildningsplaner, kursplaner. Kursplanerna är nedbrutna i studieguider. Studenterna har en veckovis planering där de ser vad händer den här veckan. Vad ska jag lära mig i dans, teater, i sång? När ligger examinationerna? När ligger omexaminationerna? Och vem är det som examinator? Vem är medexaminator? Och det får de vid terminstart. De har hela terminsplaneringen. Och dessutom har de den då i Google-kalendern. Där har de hela året. Och där finns ända ner till städinstruktioner. Och då kommer vi in på kvalitetsarbetet. Ingen fara. Det var väldigt omfattande. När vi skulle göra kvalitetsgranskningen för det gångna året så satte vi oss ner, tog fram vår kvalitetshandboken och så tog vi
och läste. Har vi gjort det här eller har vi inte gjort det här? Det fanns tre svar. Ja. Check. Nej. Varför har vi inte gjort det? Det här behövs en åtgärd. Eller tre, vi har gjort det på ett annat sätt. Om vi sa nej så kunde det ju faktiskt vara så att det står fel i kvalitetshandboken. Så vi ska ändra kvalitetshandboken. Eller vi ska ändra det vi har gjort. Så vi fick fram en kvalitetsrapport på en 15-16 A4-sidor. Där det står vad som är gjort, vad som inte är gjort och åtgärd. Och den är utan några som helst tabeller eller diagram, utan i brödtext. Och den är väl rätt ovanlig för att vara på en kvalitetsrapport. Det är inga utvärderingar som man ska tolka eller något sådant. Oavsett, alltså om ni förstår så är den 21 februari när våran ansökan går upp till behandling. Den är och kommer att vara avgörande för skolans framtid på sikt. Det är en ödesfråga för oss. Och våra studenter ger oss ut och konkurrerar med på samma villkor som de som är utbildade på högskolan för scen och musik. Men blir de utstängda från auditions på grund av att vi inte når upp till rätt kvalifikation i Tyskland och andra länder, och det våra möjligheter att samarbeta med utländska universitet som till exempel Royal Academy i Skottland som vi planerar ett arbete med nästa år, då är det ju, då får vi ta det då. Men om vi bortser från allt detta så har det ändå betytt otroligt mycket för hela processen. Det som har varit väldigt drivande är, som jag sa, det här konstruktiva skavsåret mellan lärandemål och resultat av lärande. Det är liksom en ständigt pågående process i kollegiet. Mamma går in i lärarrummet och säger så här: gör jag rätt när jag examinerar detta? Kan jag utläsa nu detta? Kan jag utläsa lärandemålen nu detta? Har vi formulerat det här rätt? Det är hela tiden en väldigt konstruktiv process som pågår. Och det är så här att de här ämnena, sång, teater och dans, har ju varit som egna moduler rent historiskt sett. Sången har ju sin egen pedagogik. Teatern har sin. Och dansen har sin. Allting bygger på gamla klassiska traditioner. Men mellan dessa så börjar det på växa fram en taxonomi där vi griper tag i varandra. Vi har en gemensam, vi har inte, men det växer fram en gemensam syllabus. Och den är så gemensam så att under det här året så har vi kollegialt lärande, så att till exempel en sångpedagog följer en teaterlektion och ger feedback. Det är inte så att sångpedagogen håller sig slutet till sitt lilla rum, utan det finns ett ansvarstagande för hela utbildningen. Och det har blivit möjligt tack vare vår process med CQF. Och detta att synliggöra och språkliggöra vårat ämnesområde har varit oerhört viktigt. Det är nämligen så här, redan på 90-talet så gjordes en utredning om de konstnärliga högskolorna där man sa att vi står inför en jättestor utmaning, nämligen att språkliggöra, synliggöra, begreppsgöra vad det är ni håller på med. Men det finns en ovilja. Konst är någonting som inte tål att språkliggöras. Det är inget för givet. Jag har inte den uppfattningen.
Och i högskoleförordningen så har man ju ändrat för de konstnärliga utbildningarna. Där har man ju tagit bort vetenskaplighet och ersatt det med ett annat ord, konstnärlig grund. Och jag vet inte om det är ett starkare och tydligare begrepp. För vad är konstnärlig grund? Här sticker jag ut hakan om det sitter någon från en konstnärlig högskola här. Men högskoleförordningen är ju väldigt tydlig med att den ändå definierar begreppet konst som kommunikation. Och utifrån kommunikationsbegreppet så kan vi mycket väl börja på tala utifrån ett vetenskapligt förhållningssätt, vilket CQF-ansökan kräver. Så jag tycker vi kan kliva över den snubbeltråden. Det som för oss har väckt ett intresse också, det är ju så här att apropå delnivå, kurser på delnivå, det är ju så att även om det finns några som går igenom utbildningen och fortsätter enbart som dansare, så uppenbarligen så når de nivå 6. Det finns de som går ut och enbart fortsätter som sångare, men sammantaget är det ju att förena sång, dans och teater i ett gemensamt uttryck som är själva spetskompetensen. Det är det som är kvalifikationen. Och här finns det en nyfikenhet hos oss att titta på didaktiken. Alltså, man kan ju tala om olika modala uttryck. Så vi ägnar oss åt ett multimodalt uttryck. Musikteater är multimodalt. Och hur skulle en sån didaktik se ut i en konstnärlig kontext? Därför finns det väldigt lite forskning. Det finns, men den är väldigt liten. Och jag försöker inspirera GD, alltså generaldirektören för yrkeshögskolan, att forska i detta. För trots allt är det så att om jag ska undervisa på gymnasiet så krävs det att jag är behörig. Om jag ska undervisa på högskolan så krävs och jag får en adjunkttjänst, då måste jag ha mina 7,5 poäng i metodik eller pedagogik. Det är lite olika. Men yrkeshögskolan har ingen motsvarighet. Då menar inte jag att alla hantverksskickliga, kunniga istället ska bli akademiker. Det är så. Har man valt dansen som sitt konstnärliga uttryck, så har man ju valt det på grund av någonting. För att man, det är mitt språk. Så vi ska inte kräva av dansarna att bli akademiker. Men vi ska titta på didaktiken. Och där finns det mycket att ta tag i. Så för att avrunda det hela på samma sätt som jag började. Vad är en musikalartist? Vad är en artist? På den frågan finns ingen nomenklatur. Det finns ingen som kan svara på det. Och det kommer aldrig att göra det. Och det finns ingen bransch. Man talar om branschen. Men det finns ingen bransch. Jag säger något, men teaterförbundet finns ju. Jo, teaterförbundet organiserar en väldigt, väldigt liten del av hela den här branschen. Men tänk så många av dessa som åker till Tyskland eller som finns just idag på kryssningsbåtar i Karibien eller på hotellresort eller på nattklubbar eller på Valmans i Köpenhamn eller var de nu befinner sig i världen. Så nej, det finns ingen bransch. Och det finns ingen nomenklatur för artister. Men det finns människor med kunskap, färdigheter och kompetenser som är efterfrågad på arbetsmarknaden. Och vi utbildar dem. Så, fråga. Hey.
Jag hade en fundering därför att rubriken är SIPF som kvalitetsdrivande. Jag bara fick känslan att det var kanske mer en initiator, inte verktyget i sig. Alltså hade vi inte haft deskriptorerna, hade vi inte haft den tydliga progressionen som det fanns i nivå 4, 5, 6 som vi la på utbildningen, så hade inte det hela blivit synliggjort. Eftersom det inte finns i våran förordning om att vi ska examinera, vi ska inte mäta av resultat, vi ska sätta betyg förvisso. Men då kom ju frågan, vi utbildar, men vad är resultatet? Vad är learning outcome? Det kom med CQF. Vad är det svar på din fråga? Ja, det är tydligen. Ja. Jag tänkte att jag skulle höra lite om det här med examinationer som du berättade om. Ja. Vem är det då som examinerar den ord utifrån? Eller finns det något system för det som man har tagit fram? Hur ser det ut? Vi har haft kurser med Torbjörn när det gäller examinationer. Vi har tagit del av UKR, tror jag det är, som har skrivit rättssäker examination. Och det finns ju väldigt många sätt att examinera på. Jag skulle vilja säga att det är inte själva examinationen som är det svåra, alltså att examinera rent rättssäkert. För det är ett kapitel. Frågan är ju, om jag till exempel har ämnet teaterhistoria och har en tentamen, det får ju inte bli en tentamen i svenska språket. Vi har utländska studenter. Hur gör vi skriftliga inlämningsuppgifter? Hur mäter vi av rätt saker i examinationen? Och det här är en ständig fråga som jag skulle vilja säga att lärandemålen och läranderesultatet hela tiden ligger så här och stöter och frodar varandra. Och där man säger att men här måste vi förändra lärandemålet. Här kan vi gå en snäpp högre. Eller det här är jättesvårt att examinera, här måste vi tänka om. Eller det här måste vi dela upp i tre examinationer. Rent formellt så utses ju en examinator som då ska vara, för det första de som är examinerade ska ju ha kunskap på en högre nivå än vad de examinerar på. Och den som är utsedd som examinator har ju då en pedagogisk eller en lärarexamen eller motsvarande. Och sen så har ju examinatorn medbedömare som ofta är då den undervisande pedagogen. Men om det till exempel är, vi kan ta en examination i jazz, då är det just i ämnet jazz är det själva examinatorn, sen är det läraren i jazz, men sen är det också två ytterligare lärare som inte har haft klassen som sitter med som bedömare. Och det är väldigt tydligt, och det är det som också är svårt att säga, vad är det vi ska examinera? Och vi måste tala om för de studerande att vecka 47 så ska ni kunna det här. Och det är också ett nytt sätt att tänka. Men det var intressant, för att vi trodde, eller jag trodde, att examinationerna skulle innebära en slags obehaglig, att få en negativ effekt. Det blev precis tvärtom. Överraskande. Istället så infanns ett lugn hos studenterna. Därför att nu gick man inte in och hade klassisk ballett 3 år. Och sen fick ett betyg efter 3 år. Jag fick godkänt. Jag fick VG. Utan alla visste, den här veckan är det bara det här vi ska kunna. Och det där andra behöver jag inte tänka på. Så från att ha från att ha varit rätt en typisk sen
konstnärlig utbildning med mycket bröd i korridorerna. Så bara infann sig ett lugn. Alla är inne i sina salar, jobbar. De håller också klasser för varandra. Det är också helt nytt. Den som ligger längst fram, som de vet, den här personen är jättebra i ballett, jag har jätteproblem med det, ber man den här studenten, kan du hjälpa mig? Jag kommer inte klara min examen. Och så har man stöd, undervisning för varandra. Så att det har varit väldigt positivt. Sen finns det naturligtvis en stress i själva begreppet examination. Framförallt första året när de går. Och det är ju en del som inte klarar sig. Som tyvärr måste sluta. Men så bra då. Att de inte behöver gå 3 år för att upptäcka det. Jag vet inte mycket om det. Jag jobbar på Folkuniversitetet som CPF-samordnare och håller på med det som CPF-samordnare. Ett ganska omfattande arbete kring kulturutbildningen genom året. Så där har vi varit ihop med många andra utbildare, till exempel Kulturam som sitter och gör det. Att det är oerhört viktigt att man har en samordning inom det. Har ni pratat med dansen? Samma kriterier, samma kvalitet. Det finns ju inte så många dansutbildningar i Sverige på samma sätt som det finns inte så många konstutbildningar och finns inte inom konst- och kultursystem. Utan jag har inte en dialog. Är det här någonting ni har gjort själv? Vi hade ju en dialog inledningsvis med Balettakademins musikallinje i början. Men sen bestämde ju de sig för att de skulle avvakta med sin ansökan. Det finns ju 3 skolor i Göteborg. Artisten vid Högskolan för scen och musik, Balettakademins musikallinje och Performing Arts School. De här skolorna samverkar i viss mån och vissa pedagoger, viss kompetens kan vi behålla i Göteborg. Tack vare att vi kan ju inte ge full tjänst kanske åt en pedagog, men genom att de är på flera skolor så kan vi behålla kompetensen i Göteborg. Så det finns ett samarbete, ja. Men om vi går till... Jag skulle vilja säga så här, att om Musikalakademins musikallinje har andra kriterier för learning outcome än vad vi har. De har en annan inriktning och det är väldigt bra. Och de utbildar mer mainstream musikal till exempel till Göteborgsoperan, alltså till klassisk musikal, medan väldigt många av våra väljer ett artistyrke och de dyker upp i Melodifestivalen, de dyker upp, de gör skivor, de turnerar. Vi har flera som har legat på listorna i USA. Den inriktningen har inte Balettakademin. Så att både ja och nej, vi ska samarbeta och stödja varandra för att vi jobbar för samma sak, men vi ska också värna om varandras olikheter för att ge möjlighet för unga människor att välja. Jag väljer Kulturama därför att där får jag det. Jag väljer Balettakademin för att jag vill jobba på det här sättet. Eller jag satsar på en bredare artistutbildning på Performing Arts School. Skolorna måste bli tydligare med vad de utbildar till. Och inte en slags mainstream bra att ha. Är det ett svar på din fråga? Ja. Är det dags för kaffe då? Det var inga fler frågor. Tack så mycket för mig. Tack för att ni lyssnade.